Hi, I'm Liicht. Yeah, that's me. I'm a street soccer baller. Some would even say street soccer artist. In short, I do all kinds of tricks with the football. Kind of like that. And I just can't stop. It's kind of a lifestyle. Nowadays, most players post their tricks to Instagram. Psh, you should follow me there. And thank God for Instagram. It's brought so much attention to our sport and lifestyle, and the community has really exploded. But it also has its limitations. Short clips, a hunger for likes, and a short-term relevancy. What has brought me to my level through the years is the constant inspiration that I've gotten. And while Instagram has given me great moments of inspiration, it's the edits on YouTube that still sit with me and have truly molded me. Videos where you're in perfect touch with the vibes of the streets, where you indulge into the freedom, the creativity, and the passion that arises when it's just you and the ball. I want to inspire more of this connection. This is the type of inspiration that real ballers need. This is Street Soccer Chronicles. Number 2. Folk säger förr det var bättre då. Hon menar typ som att vi sätts igår. Hon vill för mig sätta på ett lås. Kan vi börja med get down on the floor? Låta händerna prata teckenspråk. Lära känna mitt hjärtas stetoskop. Hon vill mata mig mätt med kolasås. Inga second thoughts, second thoughts. Klockan den är sent, jag tror de tycker vi kan smita. Tycker vi kan cykla, jag kan tycka vi tar pi. Nervevade rutor och vi lutar som i pizza. Tror det här kan vara den bästa tiden i mitt liv. Ha. I natten hela staden är vaken för oss. Så jag hoppas att du kommer vara där. Jag kan laga dig om det blir för trasigt för oss. 100 gånger skulle dö för det här. Måndag till söndag, det är alltid samma sak. Jag har allt jag kan önska så länge du är kvar. Men vart jag än hamnar så kommer jag tillbaks till min mamma state of mind. Chats i mitt glas, 5 blacks in i taxin vi drar. Yeah, puffa svart Afghanistan. Natural barn, passa tillbaks. Yeah, jag backade från långt håll. Naglar, kontor, allting, done done. Jag sa du och jag, vi kan bli något. Lämna din man, han är en idiot. Yeah, jag har en vän i Parugal. Om du är den, du kan vara min rogal. Kladdy bam bam, teasen är morgal. Back vad de tror, kom, säg till mig tjogal. Ingen gästlista för lång. Alla ska in, säg kom. Shoddy wagwan, katti som Hello Kitty. Hafla i Malmo City. Yeah. Mitt i natten hela staden är vaken för oss. Så jag hoppas att du kommer vara där.
Jag kan laga dig om det blir för trasigt för oss. 100 gånger skulle dö för det här. Måndag till söndag, det är alltid samma sak. Jag har allt jag kan önska så länge du är kvar. Men vart jag än hamnar så kommer jag tillbaks till min mammas sida mark. Där på andra sidan stan, yeah. Måndag till söndag.